Nobelfesten i fredags kom ju drottning Silvia som vanligt iklädd en av sina dyra pälsar. Och man undrar ju vem som får betala för att drottningen ska hålla värmen. Därför ska vi se vad blott kan de just utrotningshotade djur. Vad tror man är orsaken till att det finns så få uttrar? Dålig uttrandefrihet. Miljögiftet PCB. Hur identifierar man enklast en vitryggig hackspett? Ja, man ber den visa ryggen. Eller vad då? Ja, absolut. Den är rosa under stjärten annars. Ja, det var ju logiskt. Ja, om du kommer närmare. Ja. Ja, ska vi titta på den rosa stjärtade hackspetten, ja. Hade ju varit mer logiskt, ja, att säga då än att säga en vitrygg. Ja. Jag skiter, det är inte min avdel. Nej. Vad skiljer kängurun från en trädkänguru? Ja, den ena hoppar, den andra gör man i slöjden. Nästa fråga. Trädkängurun lever helt enkelt i träd, så enkelt är det. Hur gör snöleoparden för att hålla värmen runt nos och mun? Han slickar röd. Nej, men det här tar inte. Genom sin enormt långa svans. Vad är liten, grönfläckig och en av våra mest utrotningshotade ryggradsdjur? Ett Bajen-fan. Ja. Nej. Det är grönfläckig padda, så du får ett halvt rätt på det. Vad kallar man ett djur som är högst upp i näringskedjan? Kapitalistsvin. Ja. Toppredator. Ett halvt rätt.